Mark Rosenqvist, 18 år, är från Knivsta, går samhällsvetenskapliga programmet på Adlan gymnasiet. Vi tränar fotbollsteknik varje morgon. Det här programmet har gett mig chansen att få träna både gym och med eller utan skydd utomhus. Det har gjort mig till en mycket bättre spelare och jag rekommenderar det här programmet verkligen till folk som vill satsa på sin idrott.